här fisket alltså. Ja. Ja det. Fan, tycker vi tar en till. Är du redo för trycket av bassboaten eller? Jajamän. Kör vi. Håll i dig för fan. Håll i dig. Hej och välkomna igen tillbaka till ibåtenmige.nu. Som vi kan se idag så är det varken Björn eller Jakob som står framför kameran. Utan idag får ni hänga med mig, Joakim. Jag jobbar på jiggar i butiken. Men idag så ska vi inte handla om mig utan idag ska det handla om Anton. Klart ska handla om dig också. Ja. De känner ju inte dig heller. Nej. Låt oss lära känna allihop. Ja men precis. Så idag ska ni få hänga med oss på en riktigt rolig dag när vi ska fiska abborre i en liten grundvatten skogssjö. Väldigt klart. Så stay tuned. Det är jättetidigt på våren. Och det här vattnet ironiskt nog är sjukt glatt i superskrikiga beten eller jätteförsiktigt presenterade kräftor. Så det är antingen skrik eller så är det finess. Det finns ingenting däremellan. Så jag tror att vi börjar med att försöka locka upp dem med lite gravity twitch och förmodligen crazy swim jigs. Och sen när vi väl vet att de väl är här, då kanske vi börjar introducera lite Ned och lite sånt där spännande nytt shit. Bland annat vår nya flirt skirt som är priceless för det här fisket. Let's go bro! Let's go! Det här mina vänner är abborreälskarnas hemlighet. Gravity twitch, 15 gram, 9,5 centimeter. Baby! Det vackra med, eller vackra, egentligen det halvtuffa med vårfisket efter abborre det är att precis som gäddorna så går de in i huggperioder. Får du dem inte intresserade under det ögonblicket, ja, då kan du också glömma ditt hugg. Men om du vet var de befinner sig, förr eller senare så kommer det sjunga till i bitarna. Jaha, hur tänker vi här då? Vi tänker i själva fallet jätteenkelt. Ja. Här går vi på så kallad gammaldags rutin. Men strukturellt sett så ser det ut så här. Att på utsidan av oss här så är det en stor stenrygg som går. Yes. Här där vi står så är det en djuphåla på ungefär 6,5 meter. Ja. Och precis framför den här djuphålan in till ön så ligger det 3 stycken träd. Ja. I de här träden. Det är för det första en fantastisk hängplats för abborren för att gömma sig av bytesfisk och så vidare. Plus att du har stengrundet som är fyllt med kräftor precis intill. Ja. Och i ett ögonblick som detta när abborren är mer eller mindre på gränsen till att leka eller i vissa fall har lekt. Vilket de också gör i de här träden. Eller i buskarna som är precis i anslutning av andra sidan öarna. Så i logikens värld, vilket fisk sällan följer, så borde de vara här just nu. Det låter kanon. Och det är bara kaste och kaste och kaste och hamra kaste. på liksom. Yep. Frågan är om inte jag ska ta en deep runner istället. Eller en medium runner. Skillnaden mellan MR och SR. SR liten sked, MR stor sked. Så den här borrar ner sig lite närmare. Om abborren inte är riktigt sugen på att komma upp och ta de här som går lite högre upp mot ytan, så kryper man ner till dem. Förhoppningsvis kanske de är lite sugna. Åh fan. Har du något gädda? Jag har ingen aning. Gick tvär av. Ja, Anton, medan jag knyter det här. Hur fick du upp intresset för fiske liksom? Vart kom det ifrån? Oj, det har ju funnits, alltså vad ska man säga, min fars familj är ju alltså bönder, eller så. Så jag är uppväxt med fiske sen barnspel. Det var ju en kostfråga en gång i tiden i min värld. Speciellt när vi kom till Sverige, liksom, vi försökte spara så mycket pengar som möjligt. Bara för att, alla trodde att vi skulle flytta tillbaka så att säga.
Så då blev det att man var ute med farsan och härjade och fiskade och donade. Man blir ju alltså... Det här är ju så lätt att bli besatt utav för det första, det är så, vad ska man säga, emotionellt tillfredsställande med fiske. Någonting du inte riktigt får i det samhället som vi lever i idag. Det är under fiske, det är under jakt. Ja, vissa som håller på med extremsport får väl också den typen av adrenalin. Den här explosiva ögonblicket mellan det att allting är så fantastiskt lugnt tills att allting är i total kaos. Ja. Det är väl det som egentligen i min värld är skönheten i det här. Och jag tror att det är därför jag blev så besatt utav det. Jag höll på mycket så här extremsporter och skit när jag var yngre. Och bara just leta de här adrenalinkickarna. Och sen bara ballade det ur helt enkelt. Jag började skriva fiskeartiklar för många år sedan. Jag tror jag skrev min första när jag var typ 20 eller 21. Och så. Och sen på den vägen, ju mer jag skrev och ju mer läste jag ju. Ja. Och ju mer jag praktiserade så... Ja, jag vet inte. Det blev ju bara ens tankemönster. Det var ju det enda som cirkulerade i huvudet i väldigt många år. Eller? Det är lika mycket glädje som det är frustration många gånger. Det är väl det som... Och sen sanningen är att man kommer aldrig lära sig att fiska. Nej. Man kommer alltid få en hum om det. Men man kommer aldrig lära sig att fiska. Det är det som är skönheten. Tror jag. En oändlig kamp. Du puttar en sten upp för en backe som du vet, oavsett vad du även gör, kommer att rulla ner. Ja. Frågan är bara hur länge orkar du hålla den uppe? Ja. Det är väl det. Och fiska är ju samma sak. När du väl är het, ja, då är ju stenen högst upp på backen och allting är fantastiskt. Men fan, när du missar 3-4 riktigt stora fiskar i följd, ja, då är det fan, det är inte häftigt alltså. Ja, jag gillar den här oändliga kampen som fiskar har att bjuda på. Alltså. Jag tror det är någonting vi verkligen saknar kulturellt. Som sagt. Flirt skirts kan ju vara en av de hetaste grejerna från USA just nu. Som vi börjat implementera på den svenska marknaden. För att när du drar den genom vattnet så skapar den extra vibrationer. Men skönheten i det här ligger i att när du har den här avrundningen och semiflytande beten så ställer den sig upp som en nädd. Medan hela kjolen lägger sig och vajar på botten. Ungefär som en kräfta som reser sig upp och flyttar ut benen och allting för att göra sig så stor som möjligt. För att försöka skrämma abborren som oavsett vad bara kommer att äta upp. Men du är ju gammal hockeylirare precis som en annan. Ja. Eller du spelar fortfarande till och med? Jag spelar fortfarande, ja. Fan. Hur kommer det sig att du dunkar in i fiskevärlden? För att jag vet inte, jag känner inte så många hockeyspelare som är skitglada i fiske faktiskt. Det är oftast golf eller någon sån skit. Ja, den håller jag också på med. Nej! Lägg av! Så man får ju variera lite där. Men det vart väl... Jag har en låtsasfarsa som är väldigt insatt i fiske. Okej. Så det var ju liksom via hans... Det var ju där allting började liksom. Ja. De första gångerna man hade knappspöt med sig som man hade fått av farsa liksom. Och sen när man var där och han bara... Oh shit, de här grejerna kommer liksom inte palla. Så att första knappspöna var ju krokiga efter första fisketurerna och då var man ju liksom hooked i alla fall. Så det var därifrån mitt fiskeintresse brann liksom. Okay. Och sen har det blivit nu med på slutet här. När hockeyn, det har blivit lite mindre med hockeyn och lite mer prio på fiske liksom. Ja. Men hur kommer det sig att det blev jiggar då? Eller är det bara... Ja, jag bor ju i Järna så. Och det låg en fiskebutik i Järna. Så jag chansade och sökte jobb och sen... Ja, det tog inte många dagar sen de ringde upp och sa att det är bara att börja jobba liksom. Ja, det är ju klockrent. Ja, och på den vägen är det liksom. Och nu har jag varit där snart... Jag går in på 4:e året här nu. Ja, okej. Ja, jiggar har ju haft en väldigt positiv utveckling får man ju säga. Ja, men verkligen. Jag kommer ju till och med ihåg när de startar. Jag tänkte bara fan, en butik med bara jiggar, det är verkligen så jävla klokt. Men uppenbarligen, absolut. Har man lite ambition och skicklighet. Ja, precis. Så. Vi vill ju växa liksom varje dag och jobbar febrilt. Det är ju jag och Jakob som driver det där liksom. Det är 2 pers som sliter arslet av oss för att få saker och ting att funka liksom. Ja, det är klart.
Men det är roligt. Man har att göra varje dag liksom. Ja, men det är ju det. Det är ju skönheten med fiskebutik. Ja. Där jag grepp ankart. Det är gott! Välkommen till småbåtslivet. Nej, jag tror att vi får försöka köra och gömma oss för vinden, boys. Ja. Nu börjar solen titta fram lite också. Ja, och förhoppningsvis ihop med den Så kommer borrarna med. kanske vi kan få en abborre att titta fram nu. Där. Nice. Sitter första twitchen. Perfekt. Kan vara, antingen så är det en bra abborre eller så är det nog en tjurig gädda. Det här är nog tyvärr en tjurig gädda, känns det som. Kanske därför abborren inte är här idag. Det är för att den här är här och härjar. Alltså lite större gädda på lätt utrustning. Gud vad det är roligt. Och det är perfekt med så här års när man vet att det är tillräckligt kallt i vattnet för att man ska kunna drilla dem i lugn och ro. Det här på sommaren är hemskt för fisk. Ja, någon har ju tyvärr greppat den här med en lip grip vid något tillfälle. Och nu, mina älskade fiskenördar, ska vi se varför. Jo, anledningen till att man ska ge fan i lip grips, det är för att, oj, titta nu exempelvis på munnen på den här gäddan. Vid något tillfälle så har det här varit delat på mitten, som ni kan se. Den enda anledningen till att det här delar sig, det är för att folk tar en lip grip, låser lip gripen och sen låter gäddan gå nuts i den. Och då skär den upp hela käften. Ge fan i lip grips, mina kära vänner. Men lång, slank, ja, mer mellan 90. Nice! Får hon gå tillbaka. Hon behöver äta upp sig. På vilken väg kom du in och började jobba med fisket då? Jag har alltid bara velat göra det. Sen jag slutade spela riktig ishockey eller så. Ja. Då har mitt mål bara varit enkelt. Jag vill aldrig ha ett jobb. Nej. Jag har inga problem att jobba om det är jag som bestämmer det. Eller så, jag skulle kunna vara en bonde liksom på min egen gård och jobba arslet av mig 10-15 timmar om dagen. Det är inte det. Men jag har så jävla svårt att kontinuerligt göra någonting som inte genererar tillbaka till mig på något vis. Exempelvis, som sagt, industriellt arbete. Det enda värdefulla det gav mig, alltså som jag kunde liksom applicera på i mitt liv, det var just det att jag kan träna under tiden som jag jobbar och jag kan lyssna på ljudböcker 40 timmar i veckan. Det var ju motivationen som höll mig kvar. Eller gav mig motivationen till att se till att göra ett bra jobb liksom. Men jag har ju sedan 20 års ålder alltid gjort någonting inom fiskebranschen liksom. Ja. Antingen skrivit artiklar eller någonting liknande. Skrivit artiklar, guidat. Jag har alltid bara haft ett kontinuerligt driv av att alltså fan en vacker dag så kanske jag slipper jobba. De flesta människor lever i tyst desperation. Man jagar inte sina drömmar. Man gör inte allt man kan för att försöka liksom nå mål som i många gånger när du väl börjar jaga dem känns onåbara. Ja, men precis. Men ja. Jag är väl ett levande bevis på att det funkar. Eller så. Jag har alltid drömt helt enkelt om att kunna vakna 3:00 på natten för att jag ska jobba. Men inte känna att jag ska jobba. Många har ironiserat det här typ i memes och skit. Du vet, en gubbe som går upp till jobbet och bara och sen en gubbe som exakt samma tid, exakt samma dag som går upp och fiskar och bara och det är den känslan jag kontinuerligt vill ha. I slutändan så handlar det bara om dum envishet och tur. Det är bara så. Så det var egentligen så jag kom in i fiskebranschen. Jag var korkat envis och hade en jävla massa tur. Nu jobbar du ju heltid åt Savage Gear med film, produktioner. Precis. Det är ett företag som jag alltid har uppskattat och ironiskt nog, de var ju typ mina första sponsorer-ish redan 2007-2008 nog. Jag var i deras katalog 2008-2009 redan.
Och alltid varit en gigantisk fan utav alltså Savage Gear överhuvudtaget. För att egentligen så var det ju de som kickstartade hela predatortrenden. De och CVC tekniskt sett då när de släppte gäddfeber och det. Alltid tyckt att de gör så jävla innovativ utrustning. Speciellt på betesfronten då. Så den största turen i det här ligger ju i faktumet utav att man har ju fått möjligheten att jobba på ett företag som man verkligen ville jobba på. Ja, men precis. Eller så inte att man bara liksom, fan de söker den, jag kan ta det och så börjar jag där och så nej. Utan jag ville verkligen, det här var sådär, fan pricken över i. För att när det här jobbet kom ut så jag hade lämnat branschen helt. Jag tänkte göra så kallade kritikerfilmer om branschen. Så jag motsäger mig själv genom att ta ett jobb i den. Men sen samtidigt, ja, man kan fan inte få allt här i livet och man får ge vissa saker för att få andra liksom. Så jag känner mig fruktansvärt lycklig lottad som sagt. Och det är nog egentligen så tror jag att det är den största anledningen att det är just Savage Gear. Alltså det blir så... jag önskar jag skulle kunna förklara den känslan för någon när du väl kommer till den punkten utav att ingenting är ett jobb och ändå så har du jobbat typ 100 timmar under veckan. Men ändå, det känns verkligen inte som det. Så jag önskar verkligen att jag skulle någonsin kunna förmedla den känslan till folk. Eller så. Row, row, row my boat straight up to the perch. Please take my bait. I don't wanna search. Lemonback alltså. Lemonback. Let's go for a lemonback. För du kör något mysigt guldigt va? Ja. Det är lite bronsfärgat typ alltså. Där. Nice! Det är perchy. That's a gravity perchy baby. Yeah. Det är rätt helt okej bara. Jag skulle kunna ta en så här. Du tar en så. Han tog där borta va? Jag skickar dit. Den där har ju lekt alla dagar i veckan. Ja. Den där borde ju vara superheta nu. Nice! Ska lilla Ginnan få upp. Han var redo. Han var riktigt redo. Det var roligt. Ta vi en till. Nice! Långt vevstopp. Rakt ut bara. Ja, men det är ju som sagt som jag sa till den här grundryggen som går. De brukar ibland stå på baksidan. Ja. Körde du bara monotont vev eller? Nej, twitchade den och sen pang, ett stopp. Och sen kände jag bara... Dunka till. Ja. Nice. Drömligt liksom. Det här är också en sån här jävla grej. Nu väljer ju Svensson, eller mina älskade danska väljer ju att kalla det här för Twitch. Ja. Det är ju själva fallet en form av jerk. Exakt. Eller så. Men hur mycket av det här fisket har du praktiserat? För jag är 1,5 år in och jag måste fan säga att i dagsläget så är det min favoritmetod. Ja. Jag har inte kört allt för mycket jerk för hemmafärd då är det väldigt mycket djupa klarvattensjöar. Där fisken normalt sett står på 7,5-8 meter. Stiger de inte? Det stiger väldigt sällan. Det kan vara väldigt så här, väldigt sommartid när verkligen löjan är uppe och splashar ytan. Ja. Då kan du börja dra dem på jerkbait. Men annars är det väldigt mycket, det är liksom traditionellt jigfiske, 14 grams skallar, kräftor liksom, och långa pauser med sköna drops liksom. Ja, okej. Mycket bottenlyft eller tar de i... Exakt. Ja, okej. Ja. Nej, som sagt, jag är väldigt, väldigt förälskad i just metoden för att samma sak gäller ju till gädda också, som jag började med i våras. Men just det här med att du skapar så jävla mycket rörelse. Ja. Och sen helt plötsligt så bara, och sen jättemycket action och sen, dang. För att den både flippar, rullar och har rassel i sig. Och sen när det smäller, då smäller det. Ja, det kan ju vara alltså bland det finaste med spinnfisket, just det här. Bam, bam och sen bara en liten paus och bara känner duk. Nej, fan, jag är riktigt förälskad i det. Du, hur populärt är kustfisket bland Stockholmsfolket idag? Det är otroligt mycket säl och skarv och tråkigheter och men gäddan är mer eller mindre liksom, den är väldigt skygg. Det måste ligga bra vindar, många dagar, gärna blivit så grumligt vatten det bara kan bli liksom.
För annars får inte gäddan längre där uppe. Okej. Medan borren börjar träda fram lite mer och mer för att vi har otroliga mängder spigg i våran skärgård. Ja. Som jag tror i alla fall kommer vara nyckeln till att vi kan få ett ganska bra abborrfiske. Så lite fångstrapporter och sånt man hör så ligger de flesta runt liksom så här 70 till 100 abborrar på en dag liksom ute i skärgården. Ja, men det är ju bra. Ja. Då börjar det komma, för att en gång i tiden så har det varit väldigt bra abborrfiske där. Ja, men exakt. Nu är den här populationen väldigt liten, abborren. Det är många tusen bröder liksom. Aha. Så bara hoppas att den stammen kan ta sig fint så kommer nog även skärgården upp hos oss börja leverera lite abborre i alla fall. Strike. Yep. We're in, baby. Vill att jag bromsar upp båten eller? Japp, jag skickar i ankaren med nu lite kvickt. Det är nog ingen... Ja. Flipping. Hey! Det är fin ju. Oh. Det är väl här de är då, i närheten av gräsbäddarna förmodligen. Perch life. Twitchborre. Twitchborre. See you, brother. Men Anton, de dagarna du inte fiskar på året då, vad gillar du liksom att göra då? Fiska karp. Alltså jag mår inte bra, Jocke. Jag gör fan inte det, för det är faktiskt vad jag gör. Ja. Jag tar semester för att fiska karp. Ja. Ligger du länge i tält eller är det... Ja. Jag har till och med, jag och ett par vänner har till och med en helt egen karpsjö som jag har drivit väldigt länge i dagsläget. Så, ja nej, när jag är ledig så antingen gör jag så här typ fitnessutmaningar. Ja. Eller egentligen så är det mentala utmaningar då, i själva fallet inget med fitness att göra. Så. Och meta karp. Ja. Jag har en enorm fascination för mat. Alltså, vad ska man säga, nyttig fast god mat. Eller så. Så det är väl vad jag gillar att göra så fritidsmässigt. Alltså jag är en ganska tråkig, alltså i mitt privata liv, jag är en väldigt, väldigt tråkig person. Ja. Eller så. Det har i alla fall alla mina flickvänner sagt. För jag är som en gammal gubbe liksom. Jag går och lägger mig gärna runt klockan 8 på kvällen. Ja. Jag gillar att gå upp väldigt tidigt dock. Möta solen. Chilla lite. Gå ut och gå en promenad med hunden. Alltså när du spenderar största delen av din dag jobbandes utan att du kallar det för ett jobb. Ja. Det blir ju så liksom. Det är ju först nu som jag kan planera semestrar som inte har att göra med liksom fiske. Tidigare har jag har aldrig ens haft typ när fler flickvänner bara kan vi inte åka dit? Jag bara, kan jag fiska det? Nej. Ja. Det funkar liksom inte. Och det är väldigt egoistiskt och så, men det är det enda jag tänker på. Det, är så, alltså det låter så konstigt för att det är så jävla barnsligt i själva fallet. Jag borde ju växa upp och ta tag i min skit. Men alltså jag kan inte sluta tänka på de här fiskarna. Jag kan bara inte. Det var ju samma sak när jag spelade hockey. Det var det enda jag tänkte på under den tiden. Ja precis, man vill ju bara tillbaka till ishallen hela tiden. Liksom. Ja. Och det är exakt den här känslan jag varje dag har för det här. Ja. Hur fan det är möjligt efter 20 år av den här hela cirkusen? Det fattar jag inte. Men jag är väldigt tacksam att det fortfarande är så. För att man har ju sett många bekanta och vänner som har fiskat tillsammans med en i väldigt, väldigt många år. Alltså du ser på dem hur deras ambition och lust den bara liksom stagnerar mer och mer och mer. För ju vuxnare de blir eller så. Jag tror att jag har bara tur att jag är så pass dum i huvudet. Att jag kommer nog aldrig riktigt bli vuxen. Så att det kommer nog fortsätta cirkulera i mitt huvud. Jag kommer nog aldrig blockera det på något vis eller så. För det här, alltså för mig så det här är den sanna glädjen. Ja. Det här enorma arbetet som du lägger ner år efter år efter år. För att flera år senare lyckas fånga en 15 kilos exempelvis. Eller alltså de här, jag gillar det långa loppet. Jag njuter så mycket av passagen dit. Man får nog vara lite dum i huvudet för att ta ett sånt här jobb. Men känslan du får när det väl allting klaffar. Magiskt. Det är fan värt att offra ett finger för det ibland.
tror att vi ska... där är en följare. Vi ska... Borre? Ja. Vi ska ta ett par kast till här. Jag vill gärna ta ett par kast utåt här på den här branten som går. Tror det var dags. Lure på nylon. Alltså det här är det mest absurda med fisket. Jag vet inte hur många sådana hugg som har kommit. Hur många fiskar man har fått. När det där tvärstummet och du bara... Nej! Sekunden efter att du inser att nej, det är ingen fisk. Adrenalinet sitter ju fortfarande i halsgropen. Hur fan är det möjligt efter alla jävla mothugg? Efter all tid som är där. Hade du något eller? Okej? Ja. Pass. Jag kan ha studsat i en sten också. Där sitter han. Borst eller? Bottennära. Ja, Vad sa du? bottennära. De tog på flirtskirten. Nej, gädda. Nej, men det är inte sant. Ska du ha den i hoven eller? Ja, det får du nog göra. Japp. Nej, nej, lugnt. Jag har betet. Det är det viktigaste. Yes! Den var sjuk. Ja. Riktigt fin, bara plockade upp den på botten. Vad kände jag? Bara ställde ner betet så bara höll i. Så bara kände duk. Bara sög i. Jag pajk alltså. Jag tror det är lunchläge, Jocke. Så jag tror. Ja, men det känns som det. Vinden tar ju bara mer och mer nu. Ja. Snart är vi uppe på land här till och med. Yep. Nej. Nu får det vara. Nu äter vi lite mat. Ja, lite mätt och god. Så man fan laddar igen alltså. Kör lite rubber band twitching. Får vi se om de är lite hetare så här på eftermiddagen. Ja, vinden mojnar ju totalt efter lunchen alltså. Ja. Fan Anton, kan inte du berätta för mig och med dig och din polare där när ni försökte slå världsrekord i hälleflundra från kajak? Jag och Luffa-Joel. Ja. Ja, det var lite av ett projekt var det ju. Det var ju egentligen Joel som började med allt det där med hobbykajaker för länge sedan. Ja. Och jag tyckte det såg så mäktigt ut och sen så, vi gjorde ju en podd. Så tjabbade vi lite om det och förklarade. Han bara, men det är ju bullshit. För rekordet är ju i Alaska liksom. Ja. Och det var i samma veva som jag började bli mer och mer utav ett kajakfan där. Ja. Ja, och då bestämde vi oss. Men intern tävling. Vem tar det nya världsrekordet först? Och sen höll vi på där uppe. Som sagt, och i slutändan jag fick första satsningen så fick jag en på, fan var den? 1,49. Ja. Och andra satsningen så krokade jag ett riktigt jävla monster. Det var 2017 eller 2018 måste det ha varit. Jag drillade den i 2 timmar, sen gav rullen upp. Nej, jag ljuger. 1 timme drillade den. Sen gav rullen upp tyvärr. Fy fan. Ja, det var en riktig fest. Finns på YouTube ett världsrekordsförsök på röst. Ja. På min gamla YouTube-kanal som aldrig används nu för tid. Vilket hugg jag hade. Ja. Vad borre. Nice. Det kom. 11 upp, där sitter den. Nice. Du snodde min alltså? Jag snodde din. Är det en gädda? Lite snipe. Det här är ju skönheten med just nylonfiske. Det är att jag behöver inte jävlas med bromsen överhuvudtaget. Jag kan bara hålla den på tvärspänn. Och som sagt, fiskar man 0,28, 0,30. Då brukar det oftast, som sagt, till och med känna de här dutthuggen. Trots att det är som sagt nylon man... Trots att det är nylon man fiskar med. Quick release på den där. Kvalitetsrelease på den där, den behöver inte vara i bouten. Där är min. Nice. Upp. Åpers life. Nice. Epanas. Okidoki. Då var de gör ändå. Jag fiskade jävligt aggressivt. Ja. Väldigt aggressivt och sen bara ett tvärstopp. Beautiful. Gravity switch baby. Loop. Där sitter nästa. Nice.
Han är helt där framme nu. Ja, jag är i alla fall lite. De är uppe på grundet här, ser du vad jag är? Ja. Så ja. Nice. Till Perchi Perchi. Den är lite längre va? Ja. Nej, samma size ungefär. Du ser ju hur försiktigt de hugger alltså. Där kommer ju fördelen med nylonet in. Det är att jag pausar upp betet lite extra för varje gång. Och sen när jag sträcker nylonet så blir det som en gummibandseffekt, så att om man touchar den, oavsett om jag är mothugg eller inte, så kommer linan sträcka sig tillbaka, och har du vassa krokar så är det perfekt. Och också en annan fördel med nylonet som jag kan visa, det är, kolla hur liten öppningen blir. Titta hur liten den öppningen är. Hade du nu kört flat och kontrollerad broms, pytte lite. Hade du nu istället kört flat och kontrollerad broms, så hade det hålet varit så här stort. Det är det som också är fördelen. Bye bye buddy. Och hepp. Fan vad det är kul att fiska. Vårt scatterbait Crazy Swim Jig med en 4D Roach bakom. Där! Baby! Scatterbait life boys! I'm getting outfished after lunch. Yes, sometimes it is, you know, sometimes you throw in right place, sometimes you don't. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Oh. I had a good perch follower. Yes, sir. Yes. I did not know we were doing this in English today. Apparently we are. Ja just det, han har fan följare ju. Det går ju inte. En grej som kan vara ganska rolig att ta upp. Så här är det typ. När jag fiskar med polare, alltså, eller så. Exempelvis då, om man har ett följetåg av fisk. Jag anser ju så här. Om fisken följer efter mitt bete, även om den försöker nappa, så finns det ju oftast många abborrar under som följer med i avund. Då tycker jag att första du ska göra, det är att kasta rakt bakom mitt bete. Yeah. Exempelvis. Men i dagens jävla fiskevärld, så det är mina fiskar, vad gör du? Jag var med om det om det var förra sommaren. Jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Den ena utav oss lockar upp fisken, medan den andra då bokstavligt taget ger dem ytterligare en möjlighet att få hugga. Ibland då kanske man presenterar ett annat bete eller någonting bakom som gör att de kanske triggas än mer. Liksom. Ja, du får ju lite annat reaktionstänk eller så. Exakt. Ja, samma sak egentligen är ju gäddfiske. Liksom om det nappar i ett specifikt område, då är det bara att kasta dit. Det är ju oftast att det är mer än en gädda som står i det området. Och är den ena igång, då är den andra också igång. På gamla goda tider i en å jag känner till, så krokades det en 15. Och så var det en betydligt mycket större fisk som följde efter den medan den höll på att ladda den. Så fatta och se det. För det första drilla en sån le supercuchon som fransmännen hade sagt. Och sen se en ännu större glida efter bara. Vad fan hände här? Köra majestetrycken här. Va? Majestätsrycken. Är det majestätsrycket där? Majestätsrycket! Ja, det ska jag börja använda nu. Ja, det är det. Det är Elias jävla Twitch-stil. Det funkar så jävla bra, så jag gillar det. För att när du slår det så jävla hårt och sen bara backar in linan, så får du sån slack emellan. Ja. Så det blir sånt chang ut i sidorna. Jag vet inte varför jag måste göra specialeffekter för varje gång jag försöker förklara hur ett bete rör sig. Men... Där. När kom Som sagt, man? alltså, ibland när man gör de här jättevida slagen,
Majestätsrycket. Ja, majestätsrycket. Det är då den kommer. Ja, det är bäst hittills. Nu kommer den. Här kommer en okej igen. Nice. Lite nice. Jag tar den. Riktiga fina skogsspårar alltså. Ja, de är coola de här insjöfiskarna. De är väldigt, väldigt fina. There you go. Vad kan de vara? 39, 40, 41. Ja, den är nog 40 va? Runt 40 igen. Det går bra. Majestätsrycket. Boom! Min älskade Twitch. Emellanåt när det är så här superdåt kan det vara väldigt nice att ha de här fluorescerande uvryggarna och sen en riktigt flashig sida. Skitnice. Nej. Så inte mer. Det kom min Balance King! Fan vad gött. Det här är alla år utav stå-uppfiske i brutala vågrika jag. Ja, den där var man inte beredd på alltså. Där ja. Nice. Är den nice? Nej, nej! Jocke, vad fan är det som händer bror? Jag vet inte. Nej, de här försiktiga jäklarna vet du. Jag var på 2 gånger och... Ja, den på igen? Ja, den var på 2 gånger samma kastet. Ja, fan. Där ja. Jag tror det är en gädda. En gädda. Var ni hoven eller? Ja, en liten sniper. Ska få se vad tillbaka här också. Ja, hej Jocke, vad säger du? Ska vi säga att det får fan vara nog för idag va? Ja, dags att knyta säcken. Jag är rädd att vi inte kommer komma in annars faktiskt. Om det här blåser upp ordentligt så. Medan vi fortfarande lever. Tusen tack för den här gången. Och så, vi måste nog sköta det här nu. Vi ses snart när det nu blir. Tack för att du var med. Ha det gott allesammans. Hej då.